Nu vill ju du vill ju sluta det här skattegapet då mellan löntagare och pensionärer. Och man kan ju undra, vad var då poängen med att skapa det här skattegapet från första början? Mm, ångrar du dig? Gjorde du fel? Nej, vi gjorde rätt, för att det är viktigt för svensk ekonomis del att fler människor kommer i arbete. De jobbskatteavdrag vi har genomfört har inneburit att många tiotusentals människor ytterligare har ett arbete att gå till. Det innebär i sin tur att svensk ekonomi går bättre och att pensionerna uppjusteras i snabbare takt än vad de annars skulle ha gjort. Så att det här har varit bra för löntagarna, det har varit bra för pensionärerna, och jag vill gärna gå vidare på den linjen. Men om det har varit så himla bra då med det här skattegapet, med de här skillnaderna, varför ska du sluta det då? Men det handlar ju lite om att vi måste ta det här steg för steg. När vi kom till makten 2006 så var det en situation när det blev färre och färre människor på den svenska arbetsmarknaden, eftersom man hamnar i permanent utanförskap på grund av arbetslöshet. 140 personer dag ut och dag in under 10 års tid förtidspensionerade. Så det här gjorde att vi undergrävde möjligheten att klara morgondagens pensioner. Vi behövde vända på den här utvecklingen, få fler människor i arbete, större skatteintäkter, en växande ekonomi som gör det möjligt. Men behövde ni få ut pensionärerna? Och jobba. Vad menar du med få ut? Ja, alltså vi tyvärr, så höll jag på att säga, så är det ju så här att vi vänder på det och säger så här att Sverige behöver fler människor på arbetsmarknaden. Det är så att vi för de kommande åren så kommer vi att behöva arbeta mer. Alltså, det har ju varit så att en gång när pensionssystemet skapades så var det väldigt få som levde fram till den formella pensionsdagen. Idag så är det så att när vi går i pension så har vi kanske 20 friska, pigga år som pengarna måste räcka till. Så varför vill du då ta bort det här skillnaden i beskattning om du vill att fler ska arbeta längre? Ja, därför att alla ska känna att man räknas. Vi ska se till så att vi har ett Sverige som håller samman, och det här behöver vi göra stegvis. Men då blir det ju färre pensionärer som fortsätter att jobba. Ja, men det är så att vi gör väldigt mycket mer, och vi har gjort väldigt mycket mer sedan vi trädde till för att få arbetsmarknaden att fungera bättre, att få sjukförsäkringen att fungera bättre, att människor inte stöts bort från arbetsmarknaden i förtidspension utan istället får en möjlighet att komma tillbaka på arbetsmarknaden. Och det gör då att vi har en annan situation. Det här kommer inte att ske över en natt, utan en ansvarsfull politiker vågar se lite långsiktigt. Så vi tar det här steg för steg, och vi hoppas att ni litar på att vi tar er med på den här resan som innebär att pensionärerna ska få sänkt skatt. Vi lovar inte att det kan ske imorgon, eftersom det vore direkt oansvarigt och faktiskt dåligt för pensionärerna.